Jag söker herr Medusa. Ja, du vill skämta. Ja, tack. Ja, jag söker herr Eddie Medusa. Ja, goddag. Goddag. Jag är lite grann intresserad av på så sätt att jag jobbar som frilansjournalist. Jaha. Och ni har gjort en platta, Heil Hitler. Ja. Den finns ju tyvärr inte att så att säga köpa i handeln nu. Ja. Alltså det gör den. Ja, men det är särskilda kamouflerade affärer som vi har. Vi har bland annat i Göteborg på Storgatan, om du känner till den. Ja. Vilken butik det är? Det är Hans Oves. Han har ju lite allt möjligt där, Hans Ove. Vad ligger den? Svarta saker. Vilken nummer på Storgatan då? Ja, det är svårt att säga alltså, för det är en väldigt hemlig affär det här. Jaha. Och han har väl en hel kedja som täcks upp, alltså så hela Sverige täcks in där. Man ska titta efter Hans Oves. Hans Ove? Ja, Hans Oves affär. Men det är inte säkert man upptäcker den, för att den är som sagt väldigt hemlig. Det kan se ut som en slaktarbutik, det kan se ut som, ja, Konsum kan det se ut som. Det var väldans. Så kan det se ut som ungefär biograf, eller korvmack som de kallar det, eller... Ja, det kan se ut som bensinmack också. Man frågar bara, man ska liksom inte säga, klampa in och säga att det är det här Hans Oves affär, utan man går in och säger, alltså man ska ha ett häftstift under ena foten. Alltså inte under skon, det räknas inte, utan under foten. Och så ska man stampa tre gånger med den andra foten, som man inte har häft, för det gör jävligt ont om man stampar med den, om du förstår vad jag menar. Så stampar man då i golvet tre gånger och så säger man gul anka på måndag eftermiddag. Då vet de att man vill ha den här skivan, va? Och då plockar de fram den om den finns kvar. Jaha. Och finns den inte kvar så får man en jävla smäll istället. Men jag menar, något får man ju riskera för att få tag på den här skivan. Ja, ja, just det. Ja, för att jag skriver som sagt var inte nöjessidorna, utan jag är mest på allmän reportagssidan. Ja, just det. Och han är sjukskriven nu, den killen, så att jag har ju fått ta lite grann av hans jobb där. Ja, ja. Nu undrar jag bara att, var ska man köpa den här skivan? Ja, det blir alltså, som sagt var Hans Oves där, men det är klart, finns den inte där hos Hans Oves, då vet det tusan vad klockan är slagen. För att då skulle jag vilja rekommendera er att ni skriver till vad heter den här gruppen mot antisemitism med Gabriel Romanus i spetsen. De köpte ju in, jag tror det var ett par tusen exemplar de köpte in där. De skulle ha dem som såna här karottunderlägg och sånt, du vet. Och en del skulle de ha elda i spisen med och så kasta flygande tefat, du vet, som man gjorde när man var liten med såna där skivor. Det var lite trevligt. Jag kommer ihåg, vi kastade Elvis i luften. Jävlar vad det lät, vet. Elvis när han sjunger ju oh, men i och med att vi kastade Elvis så här fort i luften, va, så blev det lät i luften, det var skitkul. Vem är denna Elvis? Elvis? Ja. Ja, det är min pappa. Jaha. Han heter Elvis. Eller kallades Elvis bara för att han diggar en sångare som heter Elvis. Men... Ja, helt okänt. Det är ett namn som inte... Ja, vet inte vem det är. Så ja, det han heter Elvis Postlund eller någonting sånt där. Ja, det spelar ingen roll. Det tar vi inte med i alla fall. Nej, det är ju nöjligt. Det är inget att ha med. Nej, nej. Sen fanns det något som heter Beatles också. Men det är väl inget intressant heller, kan jag tro. Nej, det vet jag inte. Vad är men det? Eva Dahlgren, kan det vara någonting? Det vet vi tyvärr inte vad det är. Är det någon firma eller? Ja, just det. Det är en firma som säljer såna här nipplar. Nej, det är klart, nej, det är väl så trevligt. Ja, hennes och Maurits vet vi. Ja, Maurits, han var här igår och hälsade på. Jaha. Mm.
Jo, så att jag känner till att Maurits han har... Maurits, ja, men där har vi det ju. Ring till Maurits, jag tror han har en 3-4 stycken skivor kvar. Han bor inte på Storgatan ovanför Hans Oves där, utan... Han bor alltså inte på Storgatan. Jag måste ju vara väldigt hemlig när jag talar så här, va? Ja, ifall vi är avlyssnande av Svapo eller vad den här organisationen heter som spionerar på KGB. Ja, det enda är att välja sjukkassan som spionerar på er. Ja, det skulle väl vara sinnessjukkassan. Ja, precis. Men jag gör så här, jag pratar med Maurits. Får vi höra, vet han någonting så återkommer vi. Ja, visst. Så får vi se var det vi landar. Ja, just det. Det är fint hur du lyder. Mm. Tack. Vad var det för tidning ni var ifrån? Var det Lättet? Journalisttidningen. Journalisttidningen, ja. Ja. Ja, det är en trevlig blaska. Ja, den är mycket... Den ska jag köpa något år när jag bara kommer på hur man gör. Ja, den säljs inte, den tidningen. Nej, jag tänkte väl det. Jag är så vansinnigt dum också, så jag vet inte hur man gör när man köper en tidning. Ja, det var ju trevligt det här. Det finns bara på bibliotek, den tidningen. Jaha, ja, men dit hittar jag inte heller. Nej, det finns inga bibliotek. De är hemliga. Ja, egentligen så är de ju inte det. Men... De brukar oftast kamoufleras med Hans Ove eller någonting. Ja, sen så finns de inte heller. Nej. Det är bara dumt att springa fram och tillbaka. Det känner inte till någon nytta. Nej, det känner man inte. Hej, känner oss. Mm. Det säger vi då. Det gör vi. Ja, hej, tack för hjälpen. Tack. Tack.